videos tänkte vi göra. En här videos tänkte vi göra en två sanningar och en lögn. Jag heter Alma. Jag har tyvärr ingen kanal på någonting, så att, men ni kan följa mig på Instagram. Jag vinkar där nere. Jag heter Alma Kleve bara. Om ni inte vet hur det går ut, så går det alltså ut på att jag, eller sen, ja, först ska man säga att det är som två sanningar och en lögn, och sen ska man liksom gissa vilket som är lögnen. Mm, och vi kommer ha straff, annars är det kul. Exakt. I will be the lightsaber. Jag hatar Nutella, jag hatar ost, jag hatar korv. Alltså, jag vet att hon hatar ost för att hon tar alltid skinka på mackan. Så jag tror att du inte gillar ost. Okej. Men Nutella, det är svårt, alltså hon har ju alltid Nutella hemma. Jag tror att det är Nutella som vi är så, eller alltså lögnen. Lögnen. Fel, det är ost. Fan. Jag gillar ost. Du äter aldrig ost. Nej, inte på macka, jag gillar att äta ostskivor bara så här direkt. Det här känns jättesnyggt. Vilken bra. Det här känns jättesnyggt. Men oj, vad bra, vi har ingen annan. Nej. Men ta bara ni då. Vi har lite budgettejp hemma. Snyggt. Men här ser man inte, men det är lugnt. Det är lugnt. När jag var liten tog jag alltid bort kanterna på brödet. Eller, jag har bott i Vallentuna. Eller, jag kan göra en kullerbytta. Kullerbytta kan du väl göra? Mm. Kanterna på brödet tror jag är en sanning. Du har bott i Vallentuna, tror jag. Att det är lögn? Ja. Fel! Yes! Lögnen var, när jag var liten tog jag alltid bort kanterna på brödet. Gjorde inte du det? Nej. Jag tog alltid bort kanterna på skinkan. Och jag hatar det, för det är så hårda kanter på skinkan. Det tar jag fortfarande bort faktiskt. Mm. Det är okay. Så jävla kul. Kan jag få typen? Nej, det tar fan då. När jag var liten ristade jag in Pippi baklänges på min pappas bil med en sten. När jag och min kompis var liten shoppade jag och hon för 3000 plus på min mammas kreditkort. Och när jag var liten så var jag borta två nätter hos min kompis utan att mina föräldrar visste om det. Så de visste inte vart jag var. Alltså jag tror alla är sanningar. Vet du lite koko, så du skulle kunna göra det. Och du skulle ju kunna sova borta hos någon två nätter. Alltså utan att säga så att jag är föräldrar så som de sa. Ja. Och sen vad var tvåan då? När jag var liten shoppade jag min kompis för 3000 kronor plus på min mammas kreditkort. Jag tror det är sant, men, ja, men det är falskt då. Vilken är falsk? Den du sa nyss. Med kreditkortet. Ja. Ja, det är säkert första eller andra. Att jag såg borta två nätter. Ja, jag tänkte faktiskt först den. Min pappa blev skitsur när jag hade ristat in det. Sen när han kom till bilen så jag bara sagade ur. Jag bara nej, så släppte jag stenen. Så dålig. Och den blev kallad Pippi-bilen jättelänge. Fast det stod ju Ippi, för jag skrev baklänge. Ja, det gjorde jag när jag var liten. Ni kan gärna dela med er av era saker ni gjorde när ni var små. What the fuck? What the fuck? Det där kommer inte hålla. What the fuck? Ska jag ha kvar det där? Aj, fan, det bara drog. Är det mild? Forever. Man kan inte ta mig seriöst. Så. Jag gillar lök. Jag gillar kräftor. Eller jag gillar musslor. Alltså jag tror inte att du hatar lök. Nej. Så alltså jag tror att du gillar lök. Ja. Seriöst alltså. Kräftor älskar jag, musslor hatar jag. Men det brukar alltid vara tvärtom. Lögnen var kräfter. Fel! Ah. Vi kan alltid, alltså det känner man jättebra, men vi kan inte bygga varandra. Lögnen var jag gillar lök. Jag hatar lök, vi äter det ändå, det är så mycket. Va? Mm. Här blir det kul. Ja. Du slår säkert gris nästan så här. Ja, de vet att det skulle bli så här. Första gången jag smakade chips var 6 år. Mm. Jag var 3 år när jag tog mitt första hål i örat. Och jag var 8 år när jag klippte lugg på mig själv. Jag tror det var att antingen där när jag var 6 år så åt jag mitt första chips. Eller när jag var 8 år så klippte jag mig lugg. Tror du någon av dem? Ja, men jag tror att det kommer vara till tvåan som kommer vara så länge. Jag tror att du klippte din lugg när du var 8 är falsk. Fel. Vad är det? Det var andra som var falsk. Jag tog hål i örat när jag var 4 eller 5 år. Jag kommer ihåg det jättetidigt, så att jag skilja på alla andra fina föräldrar som är arga. Jag bara, det var hon som klippte. Åh, kom bröderna. Men gud, då kommer vi ögonbryt gå bort. Okej, det är inte så bra. Budgetup, remember? Vaxa ögonbryn. Jag har 43 i skostorlek. Jag har gått på handboll i 10 år. Eller, jag kan inte äta en citron utan att göra miner. Eller en min. Jag tror lögnen att du har 43 i skostorlek. Ja, fan. Jag har 40. Eller har jag? Jag har bott i Australien.
Jag har bott i Skåne och jag har bott i Spanien. Jag tror att du har bott i Skåne är. Lögn. Ja. Fel. Vad är det då? Jag har bott i Spanien. Jag tränar 5 gånger i veckan. När jag var i mammas mage trodde läkaren att min mamma skulle få tvillingar. Eller jag hade hoppat från 7 meter. Jag tror att du hoppat från 7 meter. Ja, eller jag får inte säga det bara. Det är ju magen där, det är lite roligt. Det skulle ju kunna vara sant, men alltså... Du är så jävla lång liksom. Okej, jag tror falskt att du går 5 gånger i veckan. För den låter att jag tränar 5 gånger i veckan. Fel! Falskt, jag hoppar från 7 meter. Jag är typ höjdrädd, jag hoppas att det är. Jag hatar det. Snyggt. Oj, jag borde vilja kolla. Sexy mamma, det ser ut som du har grå ögonbryn. Jag har gått på ridning, jag har gått på konståkning och jag har gått på tennis. Jag vet inte om du har gått på ridning. Okej. Okay. Eller jag vet inte, jag tror att du har gått på ridning. Det är klart att jag har bott i Skåne, du, dina kompisar kommer ju därifrån, vissa dina kompisar. Ja. Gud vad dum jag är, varför sa jag det för? Jag tror att du inte har gått på konståkning. Rätt. Yes! Och sen tänkte jag att konståkning, du kan inte åka skridskor. Så jag tror, eller jag tror inte det i alla fall. Okay. Alltså vi faktiskt aldrig åkt skridskor tillsammans. Ja. Så det kunde inte du veta. Nej, men du känns som en människa. Okej. Okay. Jag har ätit habanero. Vad är det? Det är världens starkaste typ såhär chili. Okej. Okay. Eller jag är topp 3 i klassen på att orientera. Eller jag har C i fysik. Du har? C i fysik. Jag tror du, den andra är falsk. Jag ska habanero. Nej, den andra. Jag är topp 3 i klassen på att orientera. Fan, det var rätt. Du var ju skitsvår, jag hade jättelätta. Nej. Jo. Jag hade inte så svåra. Ja, men fan vet om du... Sista talet på utan. Är det mun? Köpa. Hoppas ni gillar den här videon. Och följ alla de här på Instagram för att de har slutat med videoform. Så kan ni inte följa med längre. Eller klart ni kan, men alltså, det är bara onödigt. Hejdå! Hejdå! Aj, vad ont jag nu när man tar av det. Det ska bli avspräckt ett tag. Vad fan? 1, 2. Vi ska inte dra så. Kom. Fast ingen skillnad. Vi ska inte dra så hårt. Det kommer ögonfransar. Ögonfransar, vad säger jag? Ögonbryns för hår på. Man drar inte så snabbt, det blir så. Men det är så tjockt som såg inte.